Nu har det blivit dags för dig att göra en egen bildanalys. Börja med att välja en bild som du tycker verkar vara intressant. Du kan leta på internet, titta häften eller i böcker. Börja din bildanalys med att berätta vad konstverket heter och vem det är som har gjort den. Det här konstverket är gjort av Salvador Dalí och det heter Ansiktet och fruktfatet. Steg 2 i din bildanalys handlar om att du ska berätta vad bilden föreställer. Försök att inte blanda in några tankar och känslor, utan berätta helt enkelt bara vad det är du ser. Min bild föreställer en hund och ett ansikte, och ansiktet har formen av en skål. I skålen så finns det päron. Det är nog därifrån bilden har fått sitt namn. Det finns många små detaljer på den här bilden också. Som rep, som hänger ner för ett stup. Det finns en sjal och en sjö. Det finns en himmel, måne, berg och människor. Och om du tittar där hundens öga är så ser man rakt igenom. Hundens halsband ser ut som en bro. Nästa steg i analysen handlar om att du ska beskriva vilka känslor som du tycker att bilden väcker. När jag tittar på bilden så blir jag glad, därför att jag gillar Dalís verk. Jag tänker på att det finns så mycket att titta på i bilden. Jag hittar nya saker varje gång jag tittar på den. Dalís konst är annorlunda och fantasifull, och det gillar jag. Nu är det dags för dig att titta på hur bilden är uppbyggd. Jag vill att du tittar på färger, former och hur ljuset är på ditt konstverk. Den här bilden har en blandning av ljust blått till mörka färger. Det är brunt i olika skalor. Det ser ut att vara oväder på himlen, därför är det ganska mörkt längst upp. Nertill är det också mörkt. Det är ungefär som ett stup där. Formerna är mjuka och runda. Steg 5 i din bildanalys handlar om att du ska beskriva vad du kommer att tänka på när du tittar på bilden. Jag tänker på att det inte finns något rätt eller fel när jag ser Dalís konstverk. Man kan liksom måla vad som helst. Det behöver inte ha något direkt samband. Jag tänker på att bilden är lite knasig men oerhört fantasifull. Det här steget handlar om att du ska beskriva vad du tror finns runt omkring det du ser på bilden. Alltså, vad finns utanför gränserna? Vad är det vi inte får se? Jag tror att hunden står och tittar på en annan hund som precis som den här har ett fruktfat på ryggen. Fast i det fatet finns det massor med äpplen. Steg 7 i din bildanalys handlar om att du ska berätta om var du hittar bilden. Vem är bilden avsedd för? Vem tror du det är som ska titta på bilden? Jag hittade den här bilden på internet, på modernamuseumet.se. Jag tycker att det här är en bild som passar alla åldrar att titta på. Jag tror att de som kommer att titta på den här bilden, de kommer att se olika saker. Och det är det jag tror att är konstnärens tanke. På steg 8 i din bildanalys så ska du fundera på vilket syfte bilden har. Alltså, varför är den gjord? Den här bilden har många detaljer och är fylld med fantasi. Det finns säkert en tanke bakom varje enskild detalj. Kanske är det att väcka nyfikenhet.